Välkomna tillbaka. Nu tänkte jag att vi skulle titta på den här fantastiska studion som ju jag sitter i och som är ny varje säsong. Och den som är bakom denna studio... Ja, du får berätta, Camilla. för Det är en familj som har hållit på med inredning i generationer. Ja, 64. Camilla Englesson heter du. Och ni har ju hållit på med svensk tillverkning, mycket snickeri och egna möbler som ni gör. Mm. Men ni köper in och tittar på hela världen också. Självklart. Var ja. det finns för mm. influenser. Mm. Mm. Berätta för mig, nu ska vi titta på en hel bild här på studion. Det är otroligt mycket färg i den här roliga mattan och förtöljen och allting. Mm. Eh, Hur ja. tänkte du här? <laughs> Nej men, dels vill jag att... Dina gäster ska känna sig trygga i den här miljön. Och då är den gröna färgen är härlig och väl? lugnande. Och det är ju samtidigt väldigt trendigt. Det blåa har ju gått in i det gröna. Mm. Så att då bestämde vi att vi kör en och då skulle jag undra Vågar folk i svenska hem ge sig på sånt här? För man ser bara grått och vitt. Vi ska och det... få Tycka om det här, absolut. Ja, märker ja. du att det finns ett ökat intresse för färg? Ja, absolut. Det kommer jättemycket med mm. dels det här klimatet vi har i världen med oroligheterna. Så vill man, man vill ha värme, lugn, mm. liksom, mer färg, grönt, gult. Mm. Den här mattan rött. som är i bild nu, den är ju jätterolig. Mm. Och det kan ju vara ett sätt att börja med färg om man nu har... Ja. Inte vill byta sin vita soffa. Nej, exakt. Nej, exakt. Det, är en, det är en fantastisk matta från Christian Lacroix. Mm. Som, man blir jätteglad. Om den är värme och allting. Sen... Det är som en lekfull matta, ja. verkligen. Ja. Men färgen... Vi tittar på förtöljerna här mm. som står där jag brukar göra min intervjuer. Det är också en sån här rolig färg. Som... Mm. Jag tänker om man, igen, om man inte vill våga så kan man ha en sån där fåtölj. Ja visst och den passar ju till allt. Alltså, du kan ju matcha den med en vit soffa, eller en grå soffa eller en beige soffa– mm. som de flesta av oss har hemma eh, och då få en liten karamell mm. i sitt rum. Sammet är det väldigt mycket och det var det förut. tidigare också. Ja, Sammeten eh, fortsätter. Den, eh, den kommer inte försvinna utan det är en blandning med sammeten och linnet och och sammet som håller hur bra som helst mot fläckar ja, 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 ja Den det mesta sammeten är idag, den är 100.000 del som gör att den är så slitstark mm. så att... Du sen är det roliga lampor här överallt. Vi kan mm. väl se vad vi ska fånga någon lampa här så ska vi Äh, där får du säga den här är fantastiskt fantastisk. Det är som ett J konstverk. Det är ett konstverk med det här grafiska eh, från en engelsk leverantör. Och den, det blir ju som ett, det blir som ett konstverk i rummet mm. faktiskt helt och hållet. Så att den är jätte jätterolig. Och där kan man ju också byta skärmen till en färgglad skärm mm. om man vill göra det. Om man vill liksom följa trenden och så. Så att det är ju, nej, den är ju fantastiskt vacker. Så är det en lampa här borta som ja. ser ut som en lutande palm eller fall i stammen? Ja, allting är väldigt äh, inspirerande av äh, naturen. Och det, man får ju lite naturkänsla av den där faktiskt också. Mm. Ja, och det är mycket grönt och blad som du ser bredvid och mm. sådär också. Så att det... Mm. Och det känns ju att det är ett lugnt, en lugn färg. Jag tror mm. därifrån från de har det på, när de ska operera. Ja, exakt. För ja. kirurgen också, de har den här färgen. <laughs> det har de ju. Människor ja. ska bli lugna. Ja, och många mm. spanläggningar har ja, de också. Så, precis. <laughs> Djurmönster, det är det mycket fortfarande. Ja, det, det hänger kvar. Och det är mycket djur överhuvudtaget på saker Det är mycket möss, det är mycket apor. Mm. Eh, eh, därför blir också tygerna inspirerade. Som... Du har ju varit eh, med dina medarbetare på en av världens största mässor när det gäller inredning mm. i Paris. Mm. Mm. Och du har tagit bilder och tagit hem. Ja, det Ska jag gjort. titta på några mm. av de bilderna så får du berätta om var du såg för någonting. Det här är helt galet. Det är ja, en stol. Det, det är en stol, med, med man sitter på flamingosar. flamingos. Flamingos ja. ehm, och det visar ju också hur det här med alla djuren är. Det, det är kanske inte är någonting man själv köper hem, men det är väldigt rolig och det drog otroligt mycket uppmärksamhet på mässan med de här flamingosna. Det ehm, där kommer det tillbaks igen med flamingosarna plötsligt så är dem Ja, ja, de är faktiskt mm. överallt och det är mycket det här orangea med det gröna och djur och det är nästan så där lite tropiska ja, mönster och västindien, ja, ja. tänker man. På. Ja, det där är ju helt crazy, men det är ju liksom kul. det ser vi fjädrar igen. Mm. Ehm, också flamingos och djur med på... Det där är en lampa som är faktiskt väldigt stor. Och man inte, det är svårt att se på bilden, mm. men den är, det är jättehäftigt. Den här mässan är enormt stor. Den är enormt betat. stor. Ja, det är åtta jättehallar med möbler och mm. prynasaker och doftljus. Och, ja, allt finns det där att köpa. Här ser vi också ett, det är samma monter exempel på, det är mycket koraller, det är mycket snäckar, mm. det är mycket eh, havets färger också faktiskt. Alltså i vanlig vanligt hem skulle det lätt kunna bli plottrit. <här> ja. Men vad man ser där, som jag har lärt mig av er som inredare, det är att man kan hålla ihop det med färg. Mm, mm. En färg med M. olika nyanser ja, och, exakt. och Det ser vi här också igen, det gröna. Djuret, snäckorna, naturen... Eh, det återkommer hela tiden mm. hos faktiskt många av utställarna nere i Paris. Mm. Och sammetskuddarna som bara lyser i turkos. Man kan ju i såna här bilder plocka bara något ja. enstaka. Det här är kul. Är det riktiga färgburkar på väggen? Det är ihoppressade färgburkar som de har målat i olika färger. Så Har man några gamla färgburkar hemma och vill ett roligt mm. konstverk så kan man ju gå hem och göra det. det är... Det blir man ju glad av. Här ser vi djurmönstret igen. vi ser den gröna väggen... Mm. Vi ser lite... Har du så här färgglatt hemma? Själv? Nej, inte riktigt. men jag har lila soffor. Jag har, här har vi från Missoni. Mycket, mm. mycket färger också. Glada. Jag blir väldigt glad av att mm. se mycket färg. Är... Man blir ju väldigt glad av det, för att mm. det är så mörkt och dystert. Ja. Men det här är lite mer försiktigt. Det, är ja, det här blir mer klassiskt. Och... Ja. Ja men sammet. Ja just det. det här är ju väldigt svenskt kan man Och väldigt snyggt får man ju mm. säga också. Ja, det, det är ju det. ju det. Absolut, det kan man ju inte. Det skulle kunna vara min studio också ja. där. Mm. Men där skulle man kunna slänga in en turkos kudde till ja, exempel precis. i sommaren eller en varmare röd till vintern eller, eller så. en lampskärm eller, eller nåt sånt där. Eller ja, mm. exakt. Det skulle man absolut ja, det är så roligt att ha er här som gör de här grejerna och det är många som uppskattar det. Ja. Mm. Mer kan man läsa på vår webbsida på Facebook sida och ni får gärna tycka till ni om det här också.